Välkommen till kanalen. Idag ska ni få hänga med mig och... Nej, skojar bara. Jag ska hänga med Arskan. Tjena allihopa och välkommen tillbaka till kanalen. Och som ni såg redan, idag ska jag hänga med Zack. Och Zack ska hänga med mig. Ja. Tanken är att jag ska hänga på Zacks pass, vilket kommer att vara pushpass. Ja, precis. Och jag ska helt enkelt... Men titta hur Zack tränar när han kör sina pushpass. De är lite mer sammansatta än hur jag kör mina pass. Därför ska det bli skitkul, för jag tycker det är alltid kul att testa nytt och lära sig nytt. Nu kör jag. Det låter grymt. Vi kör. Nu har vi gått runt här. För det första vill jag tacka till Elixir som vi fick komma hit. Alltid gästvänliga. Skitfett gym, har ni chansen komma och prova. Men vi har gått runt lite och kollat vad vi vill börja med. Vi bestämde oss att vi börjar med en bröstpressmaskin som vi båda gillar, vinklarna. Sen efter det så kommer vi köra lutande hantelpress. Sen kommer vi köra en axelpress i maskin. Sen en pec-deck fast i maskin. Sen efter det så har vi en övning för sidan, sidolyft. Och avsluta med två triceps. Det är planen för idag. Vi får se om Arskan tycker det är okej. Okay. Det blir bra. Det blir bra. Open mic. Kort snabb genomgång på hur Zack lägger upp sina set. Så ett par uppvärmningsset, ja. Eller feeder-set eller vad man nu fattar. Jag kallar det uppvärmningsset, då brukar jag göra så att jag försöker inte ta ut mig själv. Så planen är nu inte utmatta muskeln, det är bara att göra muskeln varm. Ja, och förbereda nervsystemet och musklerna för rörelsemönstret. Och sen kommer vi göra så, när vi har gjort uppvärmningen så börjar vi på ett loading-set. Och det är 5-9 reps. Sen andra setet så är det 10-15 rep som vi kallar back-off-set. Yeah. Så generellt är det bara två set per övning. Yeah. Två arbetssätt och sista setet så backar vi oss 20%. Ungefär 20-25%. Vi börjar med en bröstpressmaskin som vi kallar The Handler, för den var extremt tung. En bland de tyngsta jag kör. Så nu kommer vi köra lutande hantelpress, samma approach. Två set, ett loading set och ett backup set. Men färre uppvärmningssätt och vi redan är lite varma. All right, let's fucking rock. Måste notera, alla som tittar och ni också, jag har inte druckit koffein på en månad. Nej, så nu var det första PV:n på en månad, så nu kommer vi att kicka in. You call me good, you call me good. I keep on trying.
kör vi. Kom igen. Push. Nej, vänta jag har det. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Snyggt, det är du. Ja. Härligt. That's wrong, man. Fuck it. Come here. Turn. There. Come here. Jag har precis kört lutande hantelpress. Hur kändes det? Det var tungt, men det kändes bra. Och så släppte vi inte hantlarna. Vi kastade dem inte i backen, vi gick med dem till racket igen. Gentlemen, ja. Gentlemen. All right. Sen har vi axelpressmaskin som blev vår sista pressövning. Så var med isolerade övningar efteråt. Fokuserade med på pump och kontakt, ja. I princip. Så det jobbiga är gjort. Och ja. Som ni noterar, fokus på uppvärmning och sen bomba. Ja. Två arbetssätt. Allt vad man är värd på sätt ett, backa av lite, ja. På lite flera reps. Ni som inte har provat det här, prova det. Det är jävligt brutalt. Ja, och det viktigaste när man kör den här träningen, måste köra till failure också i såna här övningar. Ja. Så att man inte lämnar massa reps i tanken. Det ska vara max ansträngning hela tiden. Det är därför man har så många, så få sätt. Precis. Ja. All right. Tunga maskiner. Det blir bättre så blir det inte om man vill växa. Den är så perfekt kullagrad. Det som är så bra det du gjorde också, ja. Som många inte tänker på det. Du kom, din biceps var alltid nära fästet och ursprunget. Exakt. Ja. För vissa blir att de gör så här istället. Ja, det är som att du pressar. Exakt, då blir det mycket biceps, ja. Mycket axlar. Men alltså, du höll med raka ramar och biceps. Försöker du dra in det så perfekt. Det är skitbra. Särskilt sådana här då, men du har lite. Ja, precis. Bättre kort. Ja. Let's go.
här setet var som 5 set. Ja, jag vet. 5 fucking set. Vi är klara här. Ett set, all in. 15 sekunder statisk hållning. 6, max out. Det var dagens pass det. Tack som fan till Zack. Och jag hoppas ni som tittar blir lite inspirerade av det här sättet att träna. Och har ni frågor, som alltid ställ dem. Jag brukar alltid svara inom första timmen när frågorna kommer. Antingen jag eller Zack förhoppningsvis svarar. Absolut. Fundera kring det här sättet att träna. Om man nu kallar det progressive overload. Eller ja, det skulle jag säga. Ställ frågor, funderingar. Berätta gärna om ni kör så här. Och glöm för bövelen inte att prenumerera på kanalen, för vi har mycket fett på gång. Vi ses och hörs återigen. Tack som fan.